이렇게 되어 있는데. Hallå och välkommen tillbaka till en ny video på min kanal. Idag så ska jag göra något skamlöje, eller löje, det är ju dritmunt. Alltså, jag var på Normal och så såg jag denna här och det är vox. Det är att voxa mina läggar och stå på sådär för att se, så har det trängs det för att se det sån. Och tänkte att det ville vara löje och filma som egentligen. Det var lenge derfor jeg kjøpte det, for jeg tror ikke jeg kommer til å gjøre det flere ganger. Ok, nå får vi prøve, så skal vi prøve den rett oppå der. Jeg har bare sittet på YouTube, så hvordan gjør det? Det er veldig deilig. Sånn. Au. Nå angrer jeg. Tre. Satan i fy. Don't touch me! Don't! Då må du göra det. Ja, jag ska göra det. Du må dra skicklig. Ja! Du må inte släppa. Det funkar lite. Ja. Du känner. Det var sykt dykk. Sånn. Nei. Drit langsomt dykk. En, to. Jeg får nesten kramp. Ok. En, to. Og... Det er en dritvond. Nå skal jeg vokse barten min, men jeg tenker at siden vi er så godt i gang, så hvorfor ikke ta barten samme slenge? Folk gjør det jo. Gjør det ikke med øynbryn nå. Hitta! Du har jo gjort meg ikke mer, du. Det er dritt mot noen grinning. Går du over med en gang?